måste höra musiken först. Det var ingen Håkan. Jajamän. Ja, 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 ja. Ja, jajamän. Och varför gjorde du det? Ja, varför inte? Nej, jag gillar Håkan. Jag lyssnar mycket på den. Påminner mycket om Sverige och sommar och såna sköna bilder man får framför sig. Det gjorde jag framförallt mina första år i New York, och jag lyssnade väldigt mycket på Håkan. Så jag tänkte, nu får jag välja en låt, och då pratade med någon polare, som en amerikan faktiskt, som var på Håkan-konserterna i eller för 2 år sedan. Så jag skulle spela en Håkan-låt, och då höll jag med. Du vann det här. Var det kul? Ja, det var roligt. När jag såg lottningen att jag skulle gå upp mot just de spelarna, så kändes det som att det var en nitlott. Jag tycker det är en av de tuffare grupperna just med hur många bra målskyttar som är just i det laget. Men det gick bra. Man hade lite flyt i vissa lägen där. Studsade med en. Men överlag var roligt. Bara vara på isen med alla killarna och se hur skickliga de är. Jag glider in på Håkans spåret igen. Jag misstänker att du kanske har stött på någon gång i livet. Ja, jo, nej, men vi känner varandra lite grann. Sådär. Och jag är en i bandet också, min granne i Göteborg. Så vi håller ganska bra kontakt där. Så jag kände som det var en bra låt för stunden, kände jag. En favoritlåt? Ja, en av några stycken. Ja, absolut.